Välkommen hit Martin Kinnunen från Sverigedemokraterna, klimatpolitisk talesperson, och välkommen Per Bolund, Miljöpartiet. Tack. Vi börjar med Martin Kinnunen. En rak fråga. Anser du att vi befinner oss i en klimatkris? Jag tycker vi har en väldigt problematisk situation. Alltså, vi ser ju inte ut att uppnå det mål som är uppsatt inom ramen för Parisavtalet, utan vi hamnar ju snarare på den övre kvantilen i så fall. Så att, vi har en allvarlig situation skulle jag vilja säga. Är det rätt att använda begreppet kris? Jag tycker inte att det är speciellt viktigt vilket begrepp man använder. Men om man frågar MSB vad en kris är, så är det inte riktigt den definitionen vi får fram här. Utan klimatpolitik är mer långsam, tar lång tid för åtgärderna att få effekt. Så att man bör försöka tänka över lite mer noga vad man gör. Till skillnad från en akut kris där man behöver tillsätta åtgärder omedelbart och snabbt. Per Bolund, vad anser du om Martin Kinnunens svar? Ja, men jag får väl börja med att gratulera Martin Kinnunen, för Sverigedemokraterna har ju fått igenom hela sin klimat- och miljöpolitik i budgeten och i tidavtalet. Och det är ju detsamma som ingen miljö- och klimatpolitik. Alla de nya reformer som regeringen gör ökar utsläppen i Sverige. Och då kan man inte stå och säga att det är en akut situation och att det är väldigt allvarligt när man gör allt man kan för att förvärra det. Så att det är ju en skandal, och det är ju det som också gör att Sverige nu har gått från att vara pådrivande till att vara en bromskloss i Egypten som försvårar möjligheten att komma framåt. Du har flera gånger kallat Sverigedemokrater för klimatförnekare. Varför det? Ja, för att det är väldigt stor skillnad på ord och handling. Man säger att det är en allvarlig situation, men det man gör i praktiken det är att gå i precis motsatt riktning. Man ökar utsläppen i Sverige nu med mer än 10%, och det är klart att det inte bara förvärrar för Sverige, utan det skapar en signal också som gör att alla andra länder också slipper att göra någonting, så att säga. Martin Kinnunen, är ni klimatförnekare? Per Bolund tar ju i så han spricker, gör han ju verkligen, men vi förnekar ingen vetenskap, men vi är politiker. Vi måste försöka fatta väl avvägda beslut, och det finns många olika prioriteringar man måste göra. Jag tror vi levererar den näst största miljöbudgeten någonsin i Sverige i den här budgeten, och jag tror att vi måste få en ännu mer nykter miljöpolitik. Vi kan inte ha en miljardrullning och tro att vi ska rädda klimatet på det sättet, för att ju fler miljarder Bolund har stoppat in i den där miljöbudgeten tidigare, ju mer har ju miljörörelsen dessutom klagat. Så att lösningen är ju inte fler miljarder. Ett problem nu är att vi tvingas fortsätta att betala för nya bilar i miljöbudgeten, och det är ju en ganska absurd situation. Men i klimatmålen kommer inte klaras enligt er egen budget. Hur viktigt tycker du att det är att klara de här klimatmålen som är uppsatta? Det har ju varit likvärdigt i varenda budget som även Per Bolund har levererat, så har det ju stått samma sak, att vi ser inte ut att nå de här målen. Och här är det ju ett problem att från politikens sida så har man satt upp mål som man inte har någon aning om hur man ska kunna nå dem. Per Bolund är mer religiöst inställd till de här målen. Nu har vi en regering och en politik som ser lite mer nyktert på situationen, och man kanske kommer upptäcka ju närmare målet man kommer att det blir nog svårt att uppnå det där utan att fullständigt straffa vår egen befolkning, och det kan vi ju inte tillåta. Är det en nykter budget och nykter klimatpolitik du tycker att de levererar? Nej, det är väl ganska gravt berusad i sina fall skulle jag säga, eftersom det är ju en ren osanning som Martin Kinnunen står och säger, och det kan ju vem som helst läsa i den budget som Sverigedemokraterna också har varit med och förhandlat fram. Där står det svart på vitt att med den politik som vi har fört och som ju de beslut som redan är tagna, så skulle Sverige ha klarat målen till 2030. Även transportmålet som ju många sa från början just att det var omöjligt att nå. Samtidigt står det lika svart på vitt att med Sverigedemokraternas politik som nu genomförs så kommer målen inte att nås. Det vill säga Sverigedemokraterna tillsammans med regeringen förvärrar en redan akut klimatkris och gör så att Sverige nu framstår som ett extremt dåligt exempel som gör det svårare för världens länder att komma överens. Det är faktiskt skamligt, och jag tycker ju att vill man kunna se sina barn i ögonen och faktiskt säga att man har tagit den här krisen på allvar, ja, då kan man ju inte agera som Sverigedemokraterna gör. Martin Kinnunen, du har sagt att klimatdebatten är omgärdad av en åsiktskorridor. Tycker du, får man inte tycka vad man vill i klimatdebatten? Ja, det är ju ganska likt hur det var när man talade migrationspolitik för en 15-20 år sedan.
Då fick man inte säga olika saker, var man rasist eller man var nazist eller främlingsfientlig. Nu ser vi att vår politik är regeringspolitik på det här området. Jag tror att vi kommer få se samma utveckling på klimatområdet. Att människor i Sverige bryr sig om klimatet, man bryr sig om miljöfrågor, men man inser samtidigt att det är inte vi här i Sverige som kan rädda detta i världen. Utan vi kan bidra och göra nytta, och det har vi gjort och det ska vi fortsätta göra. Men vi måste ha en ansvarsfull omställning. Vi kan inte riva huset innan vi har ett nytt. Vilket ansvar tycker du att Sverige har i klimatfrågan? Vad ska vi göra här? Vi släpper ju ut en liten andel vi släpper ut på jorden. Men vad tycker du? Ja, samtidigt så är det ju, Sverigedemokraterna säger ju som vanligt en sak och gör en annan. Man pekar finger åt andra länder, vilket är ju precis det som FNs generalsekreterare sa, att det kan vi inte göra, då kommer vi inte komma framåt. Men man försvårar ju också för andra länder att kunna göra sina klimatinsatser. Dels genom att rösta emot en politik i EU som är kraftfull, men sen också genom att dra ner biståndet så att man ju drar bort pengarna från andra länder. Vi har ju lovat i klimatkonventionen, när vi skrev under på den, att vi både ska minska utsläppen i Sverige och också hjälpa andra länder. Men nu gör ju Sverige inget av det på grund av att Sverigedemokraterna styr politiken. Ett mycket kort svar. Hur bråttom är det, anser du, med klimatfrågan? Det här kommer vara en viktig fråga under lång tid. Och det ska man komma ihåg, att de åtgärder vi vidtar idag, de får effekt för klimatet om åtskilliga decennier. Men det är naturligtvis viktigt att omställningen fortgår. Men vi kan inte straffa vår egen befolkning så att vi inte har råd att transportera varor, tjänster och människor i vårt eget land. Det fungerar inte. Och mycket kort, Per Bolund, hur bråttom är det? Ja, men det är väldigt bråttom, en akut situation, och när regeringen nu försvårar och ökar utsläppen, ja, då blir det ju ännu mer akut. Men det som är svårt är ju att det är Vladimir Putin som just skadar svenska hushåll, och nu med det ökade fossilberoendet som Sverigedemokraterna orsakar så kommer ju han att orsaka ännu mer skada för de svenska hushållen. Per Bolund, Miljöpartiet, och Martin Kinnunen, Sverigedemokraterna, tack för att ni kom hit.